Zika-virusets spridning i Sydamerika får flera idrottsstjärnor att oroa sig inför sommarens OS i Rio de Janeiro. En av dem är den norska handbollsspelaren Nora Mörk. Mörk, som var med och tog VM-guld i fjol berättar för Norska Dagbladet om sin oro inför mästerskapet. Det är obehagligt att man ska vara orolig för att bli smittad säger 24-åringen till tidningen. Så sent som i förra veckan meddelade det norska folkhälsoinstitutet att tre norska medborgare, två gravida kvinnor och en man blivit smittade efter resa i Sydamerika. Det finns ännu inget vaccin eller botemedel mot Zika-viruset.